Hej på er, jag vill välkomna till den här vloggen. Jag har lite bergen igen. Vattenfallet, snöden och sådär. Det var väldigt mycket folk igår. Väldigt mycket. Mysigt nu när det börjar mörkna på det. Alla ljusen är tända. Jag är inne. Du får det som bra. Hej då. Som ni ser så får vi snö. Ni ser att det snöar nu. Ni ser väl att det snöar. Ja. Det snöar. Här på Liseberg. Vi får snö på Liseberg. Ni ser väl. Titta. Ni ser ju. Ser ni snöflingorna som kommer där? Vilka snöflingor. Titta vad vackert va? Visst är det vackert med snö? Ja, vi ser det. Vackert med snö. Så ser det ut. Ja, snö. Så ser det ut. Nu kan de upp här i snön. Kolla vad kallt det ser ut när det snöar. Ser ni? Det är svårt att titta upp när det snöar. Tror du att de borde bra när det finns snöstorm? Tänk att flyga där upp i snön. Ja. Tänk att flyga där upp i snön. Vad sa du? Flyga där uppe. Ja, det är gött. Ja, det är det som är bra. Sådana här skidlagar. Ja, jag flyger dem. Jag är skidlagar. Nu är fallet. Jag vet inte vad som är. Nej! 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 N
försök. Jag tror de har fullt skå där uppe. Hejdå. På grund av att det snöar för mycket så har de stängt Aerospin här nu. Titta. Ja, det är för mycket snö. Kolla vad det snöar. Ja, så de har stängt här nu. Nu har de stängt Aerospin. Ja, det står ju här. Attraktionen Aerospin är stängd på grund av rådande väder. För att det snöar för mycket. Så de kan inte ha den stängd nu, eller ha den öppet nu. Ja. Som ni ser så snöar det väldigt mycket. Ja, ni ser ju. Titta. Det är ju vitt på virvelvindens tak. Ja, ni ser ju. Titta. Ja, ni ser ju vad vackert det är, va? Det är därför de stänger nu. Ja. Ja, så nu har de stängt här och spinn. Så ser det ut. See you again. Jag är helt täckt av snö här. Vi ser ju. Titta. Och här har vi detta då. Valkyria som kommer att premiera i sommaren nästa år. Ja. Så här kommer banan se ut. Här kommer banan se ut.
så droppar man ner så 50 meter ner i ett hål i marken. Man åker där. Visst är det vackert? Kolla vad det snurrar. Kolla vad det snurrar. Ni ser ju. Kolla vad det snurrar alltså. Oj. Han tar ju nästan helt enkelt. Nu ska jag prova att hitta baller i snön. Ja. Nu ska jag hitta baller i snön. Och nu ska jag... Ja. Nu ska jag åka baller. Nu får ni så bra att hitta. Men... Ja, baller är stängd. Baller är stängd. Det är faktiskt snöat mycket. Ja. Det var kul att åka i snöfall. Ja. Så det var tyvärr stängt för att det snurrar för mycket. Så baller är stängd. Det är därför den här tjejen står där. Ja. Det snurrar för mycket så det är baller är stängt. Det var så bra. Hejdå. Ni ser ju här. Ni ser ju här att det är vitt. Nu kommer det mer snö. Ni ser ju att det är helt vitt. Ja, ni ser ju. Det är helt vitt här. Ola. Så mycket snö det har kommit till. Under denna kvällen. Ja. Där är ju Aerospin då. Den var ju tvungen att stängas nu. På grund av detta snövägen. Ja. Ni ser ju. Ja. Snö på vinterskyddet här på uppsynget. Ni ser ju att det är snö på nätet här också. Här är det snö på gången här. Ni ser ju, titta. Ja, ni ser ju. Ja, det snöar ju fortfarande. Kolla vad vitt det är på nätet. Kolla. Oj, ni ser ju. Kolla. Kolla vad snö är. Ni ser ju. Titta. Ja. Här är ju vinterskyddet. Ja, så ser det ut. Ni ser ju här. Så mycket snö det har kommit nu denna kvällen. Ja. Och här är ju snö på loungen också, på Helix-loungen. Ja, den andra loungen. Vi ser ju. Ja. Vi ser ju att det är snö där.